Regardez comment est-ce que nous sommes beaux. Est-ce que tu es là pour aller? Är vi här ikväll? Amen. Merci beaucoup le chant. Tack så mycket kören. Comme ça, Immaculée, toi tu vas t'asseoir au milieu pour essayer un peu d'interpréter le son. Merci, vous pouvez vous asseoir. Gloire au Seigneur. Merci pour les chants. Que le Seigneur vous bénisse. Merci. Gud välsigna er. Gloire au Seigneur. Ära gå till Gud. Na pesi biso mbote na kombo na Yesu. Jag hälsar Jesus Est-ce que Kristus. esengo na pokwa na lelo? Är vi glada ikväll? Est-ce que esengo na pokwa na lelo? Är vi glada ikväll? Oh, nazomona lokola esengo nyonso kina mona bachante. Jag tror att glädjen har gått till kören. Gloire au Seigneur. Na pesi bandeko nyonso baza na ligne. Pambote na bino. Jag hälsar på allesammans som är online. Nzambe apambola bino. Och Gud välsigna Esika er. nyonso koza na kwe nyonso ya monde. Överallt ni befinner er i världen. Pe biso tozawa na pamboli bino na kombo na Yesu. Och jag välsignar ni som är här. Et nous sommes très contents d'être là ce soir encore devant sa présence. Vi är väldigt glada att vara här i Guds La närvaro. Bible dit, je suis dans la joie. Bibeln säger, jag är glad. Quand on me dit, allons dans la maison de l'Éternel. När de säger till mig, det är dags att gå till Guds hem. Nous sommes dans la maison de l'Éternel. Vi är hem hos Gud. Nous ne sommes pas dans une clinique ou bien dans un hôpital, Vi befinner oss inte i en klinik eller i en sjukhus. mais nous sommes dans la maison de Dieu. Men vi är hos Gud, hem Et hos c'est pour Gud. cela que la Bible nous recommande d'être toujours joyeux. Det är därför Bibeln rekommenderar oss att Et alltid c'est vara pour cela ce glada. soir nous sommes joyeux. Det är därför ikväll Parce vi que är nous nous glada. trouvons dans la maison de notre Père. För vi befinner oss hos våra pappa. Gloire au Hemma hos vår Seigneur. pappa är Amen. Gud. Vous ne savez pas comment vous m'avez manqué depuis toute la semaine. Ni vet inte hur mycket jag har saknat er under hela veckan. Depuis que nous nous sommes séparés le dimanche passé, Sen vi skilde oss åt förra söndagen jusqu'aujourd'hui le matin, tills idag på morgonen. je m'apprêtais de vous voir. Jag förberedde mig för att träffa Et er. je me sens très à l'aise Och jag känner mig väldigt quand bekväm je me retrouve au milieu de vous. när jag är bland er. Amen. Amen. Si vous pouvez recommencer encore à recréer le monde. Om Gud kunde starta om och skapa en ny värld. Amen. Amen. J'aurais accepté d'être au milieu de vous. Jag skulle acceptera att vara bland Et er. je ne regrette pas de me retrouver ici à Göteborg. Och jag ångrar inte att jag befinner mig här i Göteborg. Je ne regrette pas d'être pasteur. Jag ångrar inte mig att vara pastor. C'est une grâce. Det är en nåd. Mais gloire au Seigneur. Ära gå till Gud. Hier, je n'avais pas bien compris certaines choses. Igår förstod jag inte vissa saker. Mais aujourd'hui, Men idag, je comprends. jag förstår. C'est pour cela Det är därför je me sens toujours à l'aise de me retrouver parmi vous. jag känner mig alltid bekväm att befinna mig bland Que er. le Seigneur vous bénisse. Och Gud välsigna Et vous er. devez aussi être content Och ni måste också vara quand glada vous vous retrouvez dans la maison du Père. när ni befinner er hemma hos Je ne era sais pas pappa. si et second si vous en avez aussi. Jag vet inte om ni har samma glädje som jag har. Quand tu te présentes devant la face de Dieu. När du står inför Guds La närvaro. Bible dit entrer dans ses portes avec des cris de joie. Bibeln säger gå in genom dörrarna med jubel. Dans ses parvis avec des actions de grâce. Med lovsägelse och tacksägelse. En réalité, quand on entre dans la maison du Père, Sannerligen när vi går in hem hos vår pappa. on doit être joyeux. Vi måste vara Il ne faut pas glada. être comme un observateur. Du ska inte vara där för att Il ne faut pas observera. être comme un policier qui est en train de chercher seulement les erreurs. Du ska inte vara där som en polis som försöker hitta misstag. Et certaines personnes, quand ils entrent dans les églises, Vissa människor när de går in i ils församlingen, sont là pour chercher seulement les erreurs. de är där för att bara hitta några misstag, några Tout ce fel. qui était l'essentiel, ils vont oublier. Allting som det var det viktigaste Ils kommer de cherchent glömma. seulement les petites erreurs. De försöker bara hitta Vous små savez, quand le misstag. pasteur prêchait, Du vet när pastorn au lieu de dire predikade, les, istället för att lui, il säga avait dit den, là. så sa den C'est ça que la det. personne va sortir avec. Det är det den här personen kommer gå ut med. Ah, écoute, il fallait le bambou et tout ce qu'on a prêché, lui n'a rien saisi. Han borde inte ha sagt så allting vi har predikat om han har Non, inte quand lyssnat tu på es något. dans la maison de Dieu, När du är hemma hos din il Gud, faut être participant. du måste vara delaktig. Gloire au Seigneur. Ära gå till Gud. Oui, je me sens très à l'aise. Jag Très känner mig joyeux. väldigt bekväm och väldigt Gloire à glad. Jésus. Ära gå till Jesus. Le mois de novembre, nous n'aurons pas le programme de prière comme nous avons d'habitude.
Vi kommer inte ha bön som vi brukar ha denna månaden i november. Parce que nous avons l'habitude d'avoir chaque mois une semaine de prière, jeûne de prière. För varje månad har vi alltid fastan och bön en vecka. Selon les directives que le Seigneur nous a données. Som de vägarna Gud har Donc visat à oss. partir donc dans 2 semaines, donc à partir du 1er décembre jusqu'au 30 décembre. Från den 1 december till den 30 Au lieu d'une december. semaine, on a sauté. Istället för en vecka så har vi hoppat. On va commencer jeûne et prière de 30 jours. Vi ska ha fasta och bön under 30 dagar. Et ça sera vraiment fantastique. Och det kommer vara fantastiskt. Donc du 1er janvier jusqu'au 30. Från den 1 december till Et den nous allons nous 30. retrouver tous les 31 Och vi ska samlas den pour la 31 veillée de fin de l'année. för nattvarden av nu Durant år. ces 30 jours, Och under de här 30 bien sûr, il y dagarna aura des jours où je vais quand même vous laisser, les 24, les 25, les 26, vous serez à la maison pour ne pas pécher. Là, je vais vous laisser quand même fêter ensemble dans la famille. för att ni inte ska synda den 24 julen. Under julen kommer jag låta er så kan vi äta för att Et inte après synda. le 27, après le 26, je pense, je vais regarder le calendrier, mais les samedis, dimanche, quand même, on va commencer à sauter. Och sen lördag och söndagar kommer vi börja hoppa. Pourquoi? Varför? Parce qu'il y a beaucoup de choses qui se passent où ça demande quand même, il faut que les enfants de Dieu puissent être connectés. För det är så mycket som händer som gör att Guds barn måste vara där. N'oubliez Vara pas lorsqu'on närvarande. avait commencé l'année 2025, Vi får inte glömma hur vi började året je vous avais 2025. déjà averti Så varnade jag que er cette année serait une année compliquée. att detta året kommer vara ett år Et c'est ça komplicerat. que nous sommes en train de vivre. Och det är det vi upplever. Amen. Amen. Nous en tant que sentinelles, Vi som bevakare, nous en tant que bergers, vi som nous hedrar, devons veiller à ce que vi ser till att les brebis, att ou fåren bien le peuple de Dieu, eller Guds befolkning puissent rester dans la sécurité. kan befinna sig i säkerhet. Parce que Dieu a dit dans sa parole, För Gud har sagt i sitt je ord: vous ai établi comme sentinelle dans la maison d'Israël. jag har lagt er som bevakare över Israels hem. Si tu vois les malheurs venir auprès de mon peuple, Om du ser att ont kommer nära min et que befolkning toi tu ne te lèves pas pour avertir, och du står inte upp för att varna, s'il arrive quelques malheurs, om något ont je vais kommer, demander leur sang sur ta tête. så kommer jag begära deras blod över ditt Tous huvud. serviteurs de Dieu Alla Guds tjänare et sentinelles, är bevakare. là où l'Éternel a établi. Där Gud har lagt. Le ministère Minister n'est pas seulement la gloire, är inte bara en stolthet c'est eller aussi le lycka, sacrifice. utan det är också offer. La Bible dit, Bibeln säger: je suis le bon berger. jag är en god Et herde. le bon berger, Och den goda c'est celui qui herden, donne sa vie pour ses brebis. den som ger sitt liv för sina får. Amen. Amen. Un berger qui travaille dans une ferme, En herde som jobbar i dans la ferme, Gård. n'a pas seulement besoin de quoi? Il n'a pas seulement besoin de boire du lait ou bien de manger la viande. behöver inte bara dricka mjölk eller äta kött. Le berger doit aussi veiller sur les brebis. Herden ska också bevaka sina får. Amen, Eller sina amen, djur amen. som de har. Amen. Alors nous devons veiller sur les brebis. Det är därför vi ska bevara eller Et c'est bevaka pour cela que je vous våra får. invite d'être là les mois prochains. Det är därför jag ber er att vi ska vara här nästa Dans la månad. présence de Dieu, I Guds närvaro. on sera Vi kommer vara avec d'autres serviteurs de Dieu qui vont nous accompagner dans cette série de prières. med andra Guds tjänare som kommer vara med oss under tiden vi ber. Merci, je pense que vous avez compris. Tack, jag tror att ni har förstått. Gloire au Seigneur. Je pense que le dimanche prochain, ça sera l'anniversaire de Ketia, non? Ketia, anniversaire à Ketia. Jag tror nästa vecka är det Ketias födelsedag. Tout ça, mais pour la Ketia, au fil là-haut. Vi ska be för Ketia för hon fyller år. Gloire au Seigneur. Il faut toujours amener les enfants, mais quand vous avez un anniversaire, il faut toujours associer Dieu. När ni fyller år måste ni alltid ha med Gud i detta. Gloire au Seigneur. Ära gå till Est-ce que nous Gud. pouvons partager la parole de Dieu? Kan vi dela med oss Guds Nous ord? allons prier. Vi ska be. Tendre Père, nous voulons nous abandonner entre tes saintes mains. Fader Gud, vi vill överge oss själva i dina händer. Laisse que ton Esprit Saint puisse nous orienter ce soir. Låt att din helige ande kan bevara oss. Seigneur, la Bible dit, dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel. Bibeln säger i deras svårigheter Et l'Éternel envoya sa parole. och Gud skickade
lärde sitt Et sa ord. parole est guérie. Och detta Laisse ordet que cette befriar parole que dem. nous allons partager ce soir Låt att ordet vi ska dela med oss puisse ikväll porter la solution à nos problèmes. kan komma med svar till våra problem. Cher Saint-Esprit, Helige Ande, merci pour ton amour. tack för din kärlek. Au nom de Jésus, I Jesu nous avons namn ainsi prié. så har vi bett. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Ära gå till Gud. Nous sommes dans le livre de Colossiens chapitre 3 verset 16. Vi ska läsa Kolosserbrevet kapitel 3, vers 16. Colossiens chapitre 3 verset 16. Kolosserbrevet kapitel 3, vers 16. Papa Guilain, soki ngoko sunga biso, soki ozwi, papa héritier azate présent wa. Colossiens chapitre 3 verset 16. Kolosserbrevet kapitel 3, vers 16. Merci. Moi j'ai déjà trouvé, ou bien je peux lire. Merci, papa Guilain, vous avez trouvé? Merci. Je lis au nom de Jésus. Que la parole de Christ demeure, que la parole de Christ demeure en vous dans toute, quoi? Colossiens chapitre 3 verset 16. Kolosserbrevet kapitel 3, vers 16. Voilà. Que la parole de Christ demeure en vous dans toute sa richesse. Instruisez-vous et exhortez-vous les uns les autres en toute sagesse, par des psaumes, par des hymnes, par des cantiques spirituels. Chantez à Dieu dans vos cœurs en vertu de la grâce. Jag läser Jesu Kristi namn. Amen. Låt Kristi ord bo hos er i hela sin rikedom och med allt sin vishet. Lär och vägled varandra i psalmer, hymner och andliga sång i kraft av nåd. Merci. La version mususu na version mususu ba komi boy parce que na tanga ki na version mususu. Voilà, la version mususu ba komi que la parole du Christ habite parmi vous abondamment. Instruisez-vous et exhortez-vous les uns les autres en toute sagesse. Par des hymnes, par des psaumes, par des hymnes, par des cantiques spirituels. Chantez à Dieu dans tous vos cœurs, sous l'inspiration de la grâce. Que le Seigneur bénisse sa parole. Gud välsigna sitt ord. Bible les ont recommandé biso. Bibeln rekommenderar oss Que la parole du Seigneur puisse habiter parmi nous. att Guds ord ska bosätta sig bland oss. La Bible dit en abondance. Bibeln säger med nåd, med rikedom. Amen. Parole est fan na kakate, mais Seigneur, parole est fan na en abondance parmi nous. Det ska inte bara befinna sig bland oss, utan det ska vara våra rikedom. Et quand on arrive à l'église, Och när vi kommer till non församlingen, pas pour des futilités, inte för c'est lek, pour écouter la parole. utan vi är här för att lyssna på Il Guds faut ord. que la parole puisse habiter en abondance. Det betyder att Guds ord ska bosätta oss med Donc, rikedom. cela veut dire quoi? Det betyder, Quand les enfants de Dieu se réunissent dans l'église, dans des cultes, när Guds barn samlas i il församlingen, faut qu'on puisse prêcher la parole. måste vi kunna predika Guds ord. La parole, c'est ça que Dieu a envoyé pour sauver l'humanité. Guds ord är det Gud hade skickat till världen för att rädda Et befolkningen. la Bible dit cette parole doit habiter. Bibeln säger att dessa ord ska bosätta Habiter, ce sig. qui veut dire rester, Det vill säga stanna, demeurer. bevara Mais sig, en abondance, il y a un belé. fullt med rikedom. Après, Och sen, la Bible dit exhortez-vous les uns les autres. dela med er med varandra, vägled varandra. Par des hymnes, Genom hymnen, par des psaumes, genom psalter par des cantiques spirituels. och genom sånger av det andliga. Pourquoi je dis par des hymnes, par des cantiques spirituels et par des psaumes? Varför säger vi genom hymnen och genom psaltaren och genom sång? Donc la Bible, ils ont recommandé biso l'église que nous devons aussi nous exhorter les uns les autres par des psaumes. Bibeln rekommenderar oss att vi ska också vägleda eller dela med oss genom Par des cantiques låtar, spirituels, genom psaltare par des hymnes. och hymn. Pourquoi les psaumes? Varför psaltare?
À une époque donnée, on a vu certaines églises et ils utilisent seulement le psaume. I en period så såg vi att vissa kyrkor använde bara psalm. On ne comprenait pas pourquoi ils utilisaient toujours le psaume. Vi fattar inte varför de bara läste psaltaren. Et en grandissant, Och när vi växte on a upp fini par comprendre har vi då que förstått ça c'était la recommandation biblique. att det är rekommendationen som finns i Bibeln. Alléluia. Amen. Puisque dans les psaumes ou bien les hymnes, c'était des prières que les anciens ont fait. Genom psaltaren och hymnen är det bön som de gamla gjorde. Par rapport aux différentes difficultés, aux différentes circonstances de la vie. Genom deras svårigheter de gick igenom i livet. Et on a collectionné tous ces genres, ma collection on a mis sur ma prière, on a livre, ma ben psaume. Och de samlade alla dessa bön och lade i boken som kallas för Ma psaltaren. psaume c'est ma prière, oyo batu basalaka. Psaltaren är bön som människorna gjorde. C'est le veut dire batu lokola ba David, batu lokola ba fils ya bana ya Asaph, batu lokola ba Moïse pas comme psaume Salomon pas comme. Folk som David, Moses och Salomo, de skrev psaltaren. Et souvent on a l'image comme si c'est David seulement qui avait écrit le psaume. Det är ofta vi tror att det var bara David som skrev psaltaren. Okay, la plupart des psaumes ont été écrits par le roi David. Stor del av psaltaren var skriven av kungen David. Mais il y a aussi certains serviteurs de Dieu ont écrit. Det finns också vissa gudstjänare som En skrev. réalité, les psaumes, c'est quoi? Vad är psaltaren? C'était des prières Det är bön. par rapport aux différentes circonstances. Genom vissa problem de gick igenom. Et David a écrit une grande partie de psaumes. Och David skrev en stor del av psaltaren. Quand les moments difficiles étaient là, När svårigheterna kom, peut-être il quittait sa maison pour aller se réfugier dans une grotte ou bien sur une montagne. han lämnade sitt hus för att gömma sig i en grotta eller i ett berg. Au péril même de sa vie. Au péril de sa vie. Med frukt av sitt liv. Comme David a dit dans le livre de Psaume chapitre 23. Som David säger i psaltaren 23. Quand est-ce que David écrivait le psaume 23? När skrev han psaltaren 23? Ce n'était pas pendant la période, mais le moment de la paix. Han skrev inte det när han hade fred i livet. C'était pendant qu'il traversait le moment le plus compliqué de sa vie. Utan han skrev det när han gick igenom momenten som var väldigt Sa vie était en danger même. Hans liv var i fara. Là, il va dire dans le livre de Psaume chapitre 23, il dit, même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort. Han skrev till och med i psaltaren 23, även om jag vandrar i det mörka världen. La vallée de l'ombre, ça veut dire, ma vie est en danger. Det vill säga att mitt liv är i fara. Ma vie est en insécurité. Mitt liv, jag har inget säkerhet. Mais malgré tout cela, je ne crains Även pas. så ska jag inte Car je frukta. sais que tu es avec moi. För jag vet att du är med mig. Je me souviens lorsqu'on était encore dans l'école primaire, Jag minns när vi var i första on klass. nous apprenait cette chanson. Ah, marchant vers les sentiers. Voilà, vous beaucoup de la classe. De l'amour, je ne m'appelle car je. Non, on ne comprenait pas pour toi, Vi förstod inte och vi sjöng bara. Mais ça, on m'a expliqué, tu as expliqué. On a ambiance, on a sur la deuxième primaire. Ah, marchant, on a maîtrise. Ah, marchant vers les sentiers. Donc, mais tu vas nous comprendre, mais sur ma campagne. Men vi förstod inte vad de sa, men vi var så glada över det. Mais en réalité, Men sannerligen, c'était des choses très sérieuses de la vie. det var väldigt Il a seriösa dit, grejer. même si je suis en train de traverser les périodes comme celle-ci, Han sa, även om jag går igenom svårigheter i je mitt ne liv, crains aucun mal. ska jag inte frukta något ont. Et c'est pour cela qu'il a écrit. Det är därför han Et la skrev. Bible nous dit, Och Bibeln nous säger devons oss, quand même nous souvenir. vi måste minnas. Nous devons nous exhorter les uns les autres Vi måste vägleda eller par tala med rapport aux varandra. différentes prières que les autres, les anciens ont faites. Med hjälp av de olika böner som de gamla har gjort. Et c'est pour cela dans l'église, Och det är därför on i doit aussi församlingen prêcher sur le psaume. ska vi också predika om psaltaren. Et moi, je prêche aussi sur le psaume. Och jag predikar också om C'est pour cela que psaltaren. j'ai sélectionné, parmi les différents psaumes, j'ai sélectionné un seul psaume que je vais vous prêcher aujourd'hui. Psaume chapitre 9. Jag predikar om psaltaren, det är därför jag har valt en psaltare som jag ska Psaume dela chapitre med oss. 9, nous allons lire seulement quelques versets, comme verset 1 till verset 5. Du verset 1 jusqu'au verset 5. Psaltaren kapitel 116. Amen, amen, amen. Est-ce que vous allez voir? Är vi här?
Gloire au Seigneur. Psaume chapitre 59. I Psaltaren kapitel 116. Voilà, à partir du verset 1er, Ja, 109. psaume 59, I Psaltaren à partir 109. du verset 1er jusqu'au verset 5e. C'est 5 versets on va lire et je vais essayer un peu de décortiquer. I Psaltaren 109 från vers 1 till 5. Amen. Au chef des chantres de David, psaume. För körledaren av David en psalm. Ok. Au chef des chantres de David, psaume. För körledaren av David en Donc qui a psalm. écrit ce psaume? Donc c'est David qui a écrit. Det är David som har skrivit den här psalmen. Amen. Amen. Pourquoi David a écrit ce psaume? Varför skrev han den här Voilà, je psalmen? vais lire. Dieu de ma louange ne t'était point. Car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère. Ils m'environnent de discours haineux. Et ils me font la guerre sans cause. Tandis que moi je les aime et ils sont mes adversaires. Mais moi je recours à la prière. Verset 5. Ils me rendent le mal pour le bien et de la haine pour mon amour. Alléluia. Amen. Donc, psaume chapitre 59 a été écrit par le roi David. I Psaltaren 109 var skriven av kungen David. Quand est-ce que David avait écrit ce psaume? När skrev David den här psalmen? C'était pendant les périodes compliquées de la trahison de sa vie. Det är när han gick igenom svårigheter i Et sitt c'est liv. pour cela, comme je viens de vous dire que dans le livre de Colossiens chapitre 3 verset 16, la Bible dit, nous devons nous exhorter les uns les autres par des psaumes. Det är därför jag sa till er när vi läste Kolosserbrevet att vi måste vägleda varandra genom psalm. Alléluia. Amen. Donc je vais vous exhorter à travers ce psaume. Jag ska vägleda er eller tala Je vais till vous er. démontrer à la lumière de la parole de Dieu pourquoi est-ce que David avait écrit ce psaume. Jag ska visa er med hjälp av heliga anden varför David skrev den Donc här au départ, psalmen. on voit déjà que David était un homme de la louange et de l'adoration. För att förstå att David var en man där han prisade Gud med tacksägelse och lovelse. Amen. Amen. Colossiens nous recommande de nous entretenir de louanges, des hymnes, des cantiques spirituels et d'adoration. Pour cela, on vient d'adosser. Dans ce talent, Kolosserbrevet rekommenderar oss att vi ska med hjälp av hymnen, psalmen, och vi ska dela med deuxième lovsång. partie, Och andra par delen, des psaumes. psalmen. David a dit, l'Éternel est Dieu de ma louange, ne t'était point. Gud som jag prisar var inte tyst. Donc David était un homme qui était prêt à louer et adorer son Dieu. David var en man som var redo att lovprisa Gud. Parmi les principes spirituels, Genom principerna i det andliga, si vous avez la facilité d'entrer dans la présence de Dieu à travers la louange et l'adoration, om ni har möjligheten, den enkla vägen att gå in i det andliga genom et vous lovsång, serez un homme averti. kommer du vara en man som kan se saker. Alléluia. Amen. Parce que David, lui, connaissait les secrets de la louange. För David förstod hemligheterna av lovsång. Et quand les moments compliqués, les moments difficiles arrivaient dans sa vie, Och när svåra momenter kom i hans et c'est liv, pour cela que David a imploré le Dieu de sa louange. det är därför han bad och ropade Il a på dit, Gud av l'Éternel, le hans Dieu de ma lovsång. louange, ne t'était point, ne reste pas silencieux. Han sa, Gud av mina lovsång, var inte tyst. Pourquoi David disait à son Dieu de ne pas rester si silencieux? Varför sa David till sin Gud, var inte Parce så qu'il y pass avait des tyst? choses compliquées, des choses noires qui se passaient dans sa vie. För det var svåra grejer och mörka grejer som hände i sitt liv. Amen. Amen. Il a dit, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. De gudlösas och svekfulla anklagar mig och ljuger öppet för mig. Il n'a pas dit, il a ouvert, mais ils ouvrent. Ce qui veut dire, les gens au pluriel. Det är inte så att han säger han öppnar, utan han sa de öppnar, flera. Ils n'ont pas dit, ils ouvrent contre moi les bouches, mais la bouche, une seule bouche. Han sa inte flera munnar, utan en mun. Ce qui veut dire un groupe de gens qui étaient contre David, qui étaient en train de faire la guerre à David. Det vill säga en grupp av människor var mot David och stridade mot David. David a dit, ils ouvrent contre moi une bouche méchante.
Han sa, de öppnar deras mun och talar hatfullt åt mig. Et trompeuses. Och anklagar mig. Alléluia. Il me parle avec une langue mensongère. Och de talar med mig med hatfulla ord. Det första de öppnar deras munnar. Ce qu'ils faisaient sur de leur bouche, c'était de la méchanceté. Och det de fick ut ur deras mun var hatfulla ord. Amen. Amen. À part la méchanceté, Förutom hatfulla ord c'était des paroles trompeuses. var det falska ord. Amen. Amen. Et des paroles de la méchanceté. Och full av hat. Qui était en train d'ouvrir les paroles trompeuses et les paroles de la méchanceté? Vilka var det som talade med hatfulla ord eller anklagade honom? C'était les gens qui étaient autour de lui. Det är människor som var runt omkring C'était ses honom. proches, c'est ses amis. Det var hans kompisar, hans Ils étaient närmaste. là en train de faire des choses derrière son dos. De gjorde saker bakom hans rygg. C'était ses proches. Hans Et närmaste. David va se retrouver dans un état, dans une situation de la haute trahison. Där David befann sig i en situation där han var så besviken. C'est ça la nature de l'homme, la nature humaine. Det där är den mänskliga naturen. Alléluia. Amen. Il se retrouve déjà makambo comme une autour de makambo bépi makila. Han befann sig där allihopa, allting var förstört runt omkring Et honom. batu baza ko environner na ba malobo yo ezali trompeuse. Malobo ya méchanceté, malobo ya haine. Och folk var runt omkring honom och talade hatfulla ord och anklagade honom. Peut-être la vie est comme la paye. Det har kanske hänt dig i livet On också. comprend nous avons tolé bosoté. Du kommer förstå att du inte är den David pouvait första. aviva bataille à bon. Utan David har också gått igenom Mais det. l'on connaît David à Saraki. Men vad gjorde David? Et le qu'est-ce qui se passe dans le monde? Och vad är det som händer i Na världen ba idag? entourage na biso. Genom våra Na närmaste. ba vie autozo mener ba vie courante. I våra liv som vi lever runt Mais omkring. dans le monde mobile David, lui aussi a vécu les mêmes problèmes, les mêmes difficultés, les mêmes situations. Men kolla den här mannen David, han gick igenom de här problemen och de här situationerna. Verset 3. Vers Il 3. m'environne de discours haineux. Jag omges av deras hatfulla Ils me ord. font la guerre sans cause. De angriper mig utan Donc ils skäl. m'environnent. Donc tout autour, ma discours, ma lobeza kaka ya lukuta, ma loba ya haine. Runt omkring mig så är det bara hatfulla ord. Alléluia. Amen. Et David a dit, ils me font la guerre sans cause. De stridar eller angriper mig utan en skäl. Ils me font la guerre sans cause. De angriper mig utan en skäl. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Guds barn. nous sommes arrivés dans un moment, dans une période, ou bien dans une époque où tu n'as pas besoin de te demander qu'est-ce que je fais Vi har kommit till en moment eller en period där du behöver inte ställa dig frågan pour vad har jag gjort mériter ce que je suis en train de mériter. för att förtjäna det jag går igenom. Non. Nej. La Bible dit, Bibeln dans les säger derniers jours, de sista il y dagarna aura des temps difficiles. det kommer finnas svåra Les stunder gens auront la méchanceté. där folk kommer vara full av hat. Et David a dit, Och ils me David font la sa, guerre sans cause. de angriper mig utan Et en skäl. tu vas voir à la lumière de la parole de Dieu qui faisait la guerre sans cause à David. Du kommer förstå med hjälp av heliga anden och Guds ord vilka Verset var det 4. som angrep David. Vers 4. Écoutez, Lyssna. ils m'environnent de discours aînés, De lönar mig med ils kärlek. me font la guerre sans cause. Verset 4, et tandis que moi je les aime. Jag överges av deras hatfulla ord Et ils och sont de angriper mig utan skäl. mes adversaires. De lönar min Tandis que moi, je les aime. fiendskap. Tandis que moi je les aime. Medan jag älskar dem med min kärlek. Amen. Hein? Amen. Je les aime Jag älskar dem. et ils sont mes adversaires. Men de är mina fiender. Donc tout le monde a quel genre de relation David a avec toi? Vi ser vilken relation David hade med dessa människor. Alléluia. Amen. Ils étaient des proches. De var hans närmaste. Ses amis. Hans kompisar. Ils mangeaient ensemble. De åt tillsammans. Ils buvaient ensemble. De drack tillsammans. Mais derrière le dos de David, Men bakom Davids il rygg faisait d'autres choses. så gjorde de annat. David ne connaissait rien. David förstod Kan inte, David- visste inte när C'est David ressaisi.
fick reda på detta. c'était trop tard. Det var för Et sent. c'est pour ça que David va se réfugier quelque part. Det är därför David gick och En gömde train sig de faire någonstans. cette prière. Och det var då han gjorde denna Dieu de ma detta louange. bönet. Gud som jag lovprisar. Pourquoi tu es resté si silencieux? Varför är du så pass tyst? Regarde ce qui se passe. autour Kolla de vad moi. som händer runt omkring mig. Je les aime. Jag älskar Pourquoi dem. ils me font la guerre? Varför försöker de Ils m'ont fait angripa la mig? guerre sans cause. De angriper mig utan en Tandis que skäl. moi, je les aime. Medan jag älskar dem. Il ne vous est jamais arrivé dans la vie Har det inte hänt er i livet que vous avez aimé quelqu'un att du älskade någon et celui-là och det är den vous a fait personen la guerre sans cause? som angriper dig utan en skäl? Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ils me font la guerre sans cause. De angriper mig utan en Pendant skäl. qu'ils te font la guerre, Medan de angriper toi tu dig, continues à les aimer. men du fortsätter att älska dem. Moto nazo suma. Den personen jag hjälper, Moto nazo kotela. den personen jag tar deras Moto sida, nazo benga muninga na malamu. den personen som jag kallar min gode vän, C'est celui-là det är den personen qui me font la guerre. som angriper mig. David a dit tandis que moi je les aime. Medan jag älskar dem, säger Combien de. de gens, combien de personnes sont trahies par leurs amis? Hur många är det som har blivit besvikna av sina kompisar? Dans le livre de Psaume chapitre 41 même, I Psaltaren 41, David a dit, mais même ceux-là qui avaient ma confiance. Lisez ça dans le livre de Psaume 41. David sa, även de som jag hade min tilltro på. I N'oubliez pas, nous Psaltaren sommes dans le 41. verset 5. Vi är fortfarande på Psaltaren 109, vers 5. Ça est 9, 4, il nous reste quelques versets. On a dit verset 5, il nous reste le verset 5. Maintenant, on va prendre le psaume là, sur chapitre 41. Vi ska läsa nu Psaltaren 41. Alléluia. Amen. Est-ce que nous sommes là? Är vi här? Gloire au Seigneur. 41. Psaltaren 41. Oh là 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 là. Psaume 41. Je veux. Si quelqu'un y peut déjà commencer à lire. Psaume 41. Psaume 41, je lis au nom de Jésus. Amen. Verset 1. À partir du verset 1, au chef des chants. Au chef des chants, psaume de David. Donc, qui a écrit ce psaume? Vem är det som har skrivit den här? Toujours les frères qui? David. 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 Donc, azaki mutaba makamu. Donc, makamu nyos maintenant comme les ya comme la psaume. Allting som han gick igenom, han skrev bara Qu'est-ce psalm. qu'elle a dit? Vad sa han? Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Au jour du malheur, l'Éternel les délivre. Le jour de malheur, l'Éternel les délivre. Verset 3. L'Éternel les garde et lui conserve la vie. Ok, on y va? Il est heureux sur la terre et tu ne les livres pas au bon plaisir de ses Quelles que soient les démarches de tes adversaires, de tes ennemis, tu dois savoir une chose. Dieu de ta louange ne te laissera jamais au bon plaisir de tes ennemis. Även om vad dina fiender vill göra, Gud kommer aldrig låta dem lyckas. Même bazoluka kosalo mabe. Även om de vill göra Aussi ont, longtemps yosa na nzambe. så länge du har David a Gud. dit l'Éternel David säger ne Herren les livre pas au bon plaisir de ses ennemis. kommer inte överge mig så att Je mina déclare en tant que fiender prophète de blir lyckliga. l'Éternel. Jag deklarerar som Aucun homme Guds sur la profet. terre Ingen aura man le i världen pouvoir de te faire du mal. Aussi longtemps toi tu as été généreux envers lui. kommer inte ha makten att göra dig ont så länge du har Au Gud nom med de dig. I Jésus. Jesu Kristi namn. Amen. Plus jamais Aldrig mer. Dieu Gud ne te laissera kommer överge dig. entre les mains de ceux qui cherchent ton malheur. Bland händerna hos folk som vill göra dig ont. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Verset 3, l'Éternel les garde, l'Éternel les garde et lui conserve la vie. Herren bevarar honom och ger honom liv. Il est heureux sur la terre. Han prisas lyckligt i Il landet. est heureux sur la terre. Han är lycklig Aussi i landet. longtemps toi tu fais du bien aux gens. Så länge du gör Et que gott mot les gens andra cherchent à te faire du mal. och andra försöker göra La ont mot Bible me dig. dit que toi tu es heureux. Bibeln säger att du är lycklig. Amen. Et l'Éternel te gardera la vie. Och Gud kommer bevara ditt liv. Amen. Amen. Verset 4. Vers 4. L'Éternel le soutient sur son lit de douleur. Herren stödjer honom när han ligger sjuk. Tu le soulages dans toutes ses maladies. På sjukbädden gör han dig frisk. Si quelqu'un est heureux, När någon är lycklig, quelqu'un s'intéresse aux autres,
är intresserad av fais du bien aux gens. gör gott åt andra. La Bible me dit, Bibeln säger till mig, la personne là, den här personen c'est la personne la plus heureuse. är den mest lyckliga Même s'il y a une personen. difficulté, même s'il y a une maladie, Även om det finns sjukdom la eller Bible dit Dieu svårigheter. va lui conserver la vie. Bibeln säger att Gud kommer bevara hans liv. On ne parlera pas de la mort Vi kommer inte tala om selon döden la volonté de ses ennemis. genom viljan av sina Quelle que soit fiender. leur démarche, Även om vad tu de ne än seras gör jamais atteint. kommer de aldrig få fatt Ta dig. vie ne sera pas conservée par toi-même, Ditt liv kommer inte vara bevarad av dig mais ta själv. vie sera conservée par l'Éternel. Men ditt liv kommer vara bevarad av Gud. Alléluia. Amen. Même si tu es dans la difficulté, Även om du går igenom la svårigheter. Bible dit l'Éternel le soutient sur son lit. Bibeln de douleur. säger att Gud stödjer honom när han ligger Il faut sjuk. remplacer le lit par les situations par lesquelles vous êtes en train de traverser. Du måste ta bort sängen och lägga svårigheterna eller problemen som du går igenom. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Verset 6. Vers 6. Psaume 41, verset 6. Vers 6. Mes ennemis disent méchamment de moi. Mina fiender säger elakt om mig. Quand mourra-t-il? När ska han dö? Quand périra son nom? Och hans namn plånas ut. Écoutez, Lyssna. la volonté de tes ennemis. Viljan dina Pendant que fiender toi har. tu es en train de traverser les moments compliqués, mais eux, ils souhaitent à ce que tu puisses mourir. När du går igenom svårigheter så är deras vilja att du ska dö. Quand mourra-t-il? När ska han dö? Quand périra son nom? Och när ska hans namn plånas ut? Alléluia. Amen. Soki yo linga na kufa, Om du vill att jag ska dö, to naza vivant, eller leva, oganini. vad vinner du på detta? Amen. Amen. Mama, Mamma, tokutani par hasard na mokili. vi träffas här i världen. Yo ideno kanga na kufa. Din vilja är bara att du ska dö. Soki na kufi, Om jag nu dör, ozwa nini? vad vinner du? Nazotuna, soki na kufi yo ozwa nini? Om jag nu dör, vad vinner du på det? Yo kana babi, quand mourra-t-il? När kommer han dö? Quand périra son nom? När ska hans namn plånas ut? Bien-aimé, il y a certaines personnes qui sont là, ils attendent jusqu'à ce que tu vas mourir. Vissa människor är där och väntar bara tills dagen Mais la du Bible dör. me dit de te dire Men Bibeln säger till mig och säger que tu till ne dig mourras pas. att du kommer inte dö. Et toi, tu vas rencontrer les œuvres de l'Éternel. Och du ska tala om Ceux qui Gud. cherchent ton malheur De som vill göra dig ont attendront longtemps. kommer vänta länge. Dieu a de bons projets pour toi. Gud har fina grejer Pendant qu'ils attendent ton malheur, Medan de Dieu väntar på din continuera toujours à svårighet. t'élever. Gud kommer fortsätta att lyfta upp Alléluia. dig. Amen. Akokufa te. Jag kommer inte Il dö. faut pas mona makambo nzambe osala na vie na De yo. måste se det Gud kommer göra Il i faut pas mona ditt liv. ndenge stabilité kokota. De måste se hur bekväm Au du nom kommer de bli. Jésus. I Jesu Kristi namn. Ah. Amen. tosala mokili nini? Vad har vi gjort i världen? Blaise Makabi nasala mokili yango nini mpo namonaka bapasi ya boye vi na nga te banzembo na fu bolongolaka yango Vissa låtar måste vi sluta sjunga. fu boyebaka tala ndenge nakoma ngebu nzambe mpo na nini boye bapasi na ngai yofi mobimba kaka na mituni nzambe na ntango nanga biloko wana papa elongwa kala I mitt hus så lyssnar jag inte på dessa låtar. kaka onzambe na ngai kwangole kuna lufwa kaka tuvingi te lufwa kaka tuvingi na tebiso tozosela Vi väntar på livet. batse mwana pamba botanga mandako walufani wana kolina mawa nzokatisa mokolo kokufa mokolo nakokufa te nzambe alobi Gud säger aza na baplan ya bonheur mpona biso han har förberett dig. ndenge nazaviwa papa ndomba nokanisaka mokolo na kokufa Hur kan jag få bakuna leva och tänka på den dagen jag kommer dö? Nej! yo moni kokufa eza bien Tror ni att död? okauki batie lokoko komi lokwa tomso Du dör och du blir som en fisk. bongo soko monenge na ntango bazwa kozoba soki basoki azoyebaki nzambe te na ntango ya kozoba ndemo kumi boye mone monoko ofunga När du misuku babosa känner Gud och na monoko demonerna kommer och hämtar dig batia så kommer du se. bafula na fasi oyo moye tofungola eza te Nej, du kan inte öppna, ni får inte se. le cadeau le plus précieux nzambe apesi moto c'est la vie Den finaste presenten som Gud har gett till människan i livet.
Amen. Bible dit régis-toi pendant les jours de ta vie. Bibeln säger var lycklig och glädja dig medan du lever. Mais les ennemis disent quand mourra-t-il? Est-ce que Men ça när volonté à ça? fienden säger när kommer han dö, är det Guds vilja? Yo zo na vivre zo na kufa ndeni. Medan du lever, hur är det möjligt att du vill att du ska dö? So na kufa mabla ndatikale vivu mtu sasa. Rien na unaamka. Rien. Ska jag dö och man blir stannad en änka? Aldrig jag kommer vakna. Aldrig. Min pappa dog när han var 52. Min mamma var kvar när hon var 40. De hade 10 års skillnad. Min mamma hon har levt i alla dessa år som hon var kvar och hon är en änka. Nej, det kommer inte hända mig. Döden är inte något gott. Men lyssna på dina fienders vilja. När kommer han dö? När kommer hans namn plånas ut? Vissa människor vill inte att ditt namn ska... Var försiktig när du vandrar i världen. Bibeln säger, varför dör han innan hans tid? Il y a certaines morts ne sont pas des morts naturelles selon la volonté de Dieu. Det finns vissa död som är inte naturella enligt Guds vilja. Il y a certaines morts ce qu'on appelle les morts artificielles. Det finns vissa död som man dör som är inte det naturliga. La mort selon la volonté des hommes. Döden av människornas vilja. On vous empoisonne. Du blir On förgiftad. vous crée trop de problèmes jusqu'à ce que tu vas faire les AVC. Du får massor med problem tills du får stroke. Et c'est pour cela que tu vas compliquer la vie. Det är därför när du ser att folk kommer med svårigheter i ditt liv, fly därifrån. Bibeln säger om de skapar problem till dig i detta landet, fly till en annat land. Ditt liv är mer värt än alla andra problem som finns i världen. Om du inte mår bra och de ger dig miljoner kommer du inte vara stolt eller glad över det. Det kan vara att du har fina skor men du får stroke. Du kommer inte kunna gå med dem. Pappa pantalon moyen là et côté exact donc du måste ha på dig blöjor. Est-ce que you can see nzamba calling mutako mabongo? Tror du att Gud kommer vilja att människan ska bli så? Nzambe azana ba projet ya bonheur. L'Éternel a des projets de bonheur. Gud har förberett det fina för oss. Pourquoi mourras-tu avant ton temps? Varför dör du innan din tid? Ne cherche jamais à mourir avant ton temps. Du kommer aldrig dö. Si quelqu'un cherche à te faire mourir, den som vill att du ska dö. L'Éternel t'ouvre les yeux. Och Gud öppnar sina Il faut ögon. prendre la position. Du måste ta en position. Amen. Amen. Je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Jag skickar dig som hedel bland fåren. Soyez prudents. Var försiktig. Est-ce que toi tu vas attendre à ce que Nzamba comme ça? Ils ont devoir là, tu as beau été. Kommer du vänta att Gud ska ta dig härifrån och lägga dig där? Det är din Dieu ne le fera pas à ta place. Det finns vissa grejer som Gud kommer inte göra för dig. Sois prudent, soyez prudent. Var försiktiga. Exemple de gars bien Nzamba il y aura eu prudence. En exempel som Gud har lagt som ormen och säger försiktig. Nana kutana nyoka ni kutana nyoka na maluko yako ke na ngoba Nzamba apunyoka. Yipa tele mimo biso pe totele. A bangisi papa, nina bangisi mino mino pandani pa kimilo ke butaro bangisa muninga te. Allihopa fruktar när jag träffar dig. Han skrämmer dig och han springer också iväg. Jag sa den här djuret är smart verkligen. C'est ton devoir. Det är din uppgift. C'est ta responsabilité. Det är ditt ansvar att vara försiktig. Ce n'est pas la part de Dieu. Det är inte Guds del.
Dieu ne viendra pas te prendre. Dieu déjà t'a dit que tu dois être prudent comme Gud ça. har redan sagt till dig att du ska vara försiktig. Toi, tu attends quoi? Vad är det du väntar på? Quelqu'un qui cherche à te détruire. Någon som är där för att förstöra för dig. Oh, tu sais, batu baroloba, omoni biso ba Kristo. Ja, folk kommer säga vi är kristna. Den tiden är Yesu déjà ute. kufa pona batu, muta kufa susu pona mutaza. Te. Jesus har redan dött för människorna. Ingen annan kommer dö för människorna igen. Kamurati. När kommer han dö? Quand ce sera son nom. När kommer hans namn pluggas Non, ut? jeune boy. Jag som är ung. Je comme on a mis la gamme. Ska min namn pluggas ut så här? nej. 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 Vous en avez? Är ni med mig? Kotikati mutu moka ya obebisa na makambo na yo vi na yo. Låt inte någon bara komma och förstöra ditt liv. On continue. Ska jag fortsätta? Verset 7. Vers 7. Si quelqu'un vient me voir, När de kommer och besöker il mig prend un langage faux. talar de med tomma ord. Il recueille des sujets de médire. Et il s'en va et il parle dehors. Och de lägger allt ont på minnet och går sedan ut och sprider det. Si quelqu'un vient me voir, Om någon kommer för je att veux dire, besöka mig. pour que cet homme, pour que ces gens-là arrivent là où David habitait, donc il devait y avoir une relation. För att de ska kunna komma där David bodde, det betyder att de måste ha haft en relation. Certaines connaissances, certains amis qui sont autour de nous ne sont pas des vrais amis. Vissa kompisar, eller vissa vi har nära, är inte äkta kompisar. Certaines personnes qui nous approchent, Vissa som kommer för att närma c'est oss. juste pour confirmer ce qu'ils ont appris. De är bara där för att konfirmera det de har hört. Ils viennent nous voir, De är här för att c'est se juste oss. pour voir là où il y a des faiblesses pour aller raconter dehors. För att bara finna där det finns svaghet för att gå ut och tala C'est om pour det. cela, enfant de Dieu, Det är därför Guds barn. sois sage. Var försiktig. Nous sommes arrivés Var au temps de vis. la fin. Vi har kommit till N'expose sluten. pas ta vie n'importe comment. Visa inte ut ditt liv på alla olika sätt. Tout le monde ne peut pas entrer dans ta vie. Alla kan inte komma in i ditt liv. Dommage, il y a certaines personnes, quand ils relatent leurs secrets, comme s'ils parlent de cousins, comme s'ils parlent de voisins. Mais là, il est en train d'exposer sa propre vie. Vissa människor när de talar om sina hemligheter, när de talar med sina kusiner eller sina grannar, så talar de om allt i deras liv och lägger fram det utifrån. Les gens Människor entrent dans nos vies kommer i våra liv pour trois raisons. för 3 anledningar. Première raison, Första anledningen, il y a des gens qui vont vous approcher, c'est juste pour sauver leur image. för att bara förfina deras närvaro. Nous allons lever dans nos mots pour azonga mbongo fois que l'église a côté na passer na passer na comme l'église so déjà à lobi bongo na bi que déjà comme na malamu après c'est non ko tonton na posa boy donc comprendre donc donc petit donc akanga kana passer pour na mo passer na ki am kola kama 3-4 jours à l'église alors ça tout cas passer mon na papa na na passer la question monte na après bongo si 4 fois après avec oncle na posa boy azo que ne pas passer pas sonner mais so la du kaka azo baba. Vissa människor, jag hade en kusin som gjorde så, gick till kyrkan bara för att förfina sin närvaro. Han kunde få någonting i slutet av dagen. Deuxième catégorie des gens. Och den andra Ils kategorin entrent dans nos vies kommer i våra liv pour venir nous salir. för att göra oss ont. För att förstöra dig. Je vais vous donner un exemple. Jag kan ge en exempel. Vite fait, tu l'as dit tourné de l'église. Vi har på oss fint för att komma till kyrkan. Après cet exemple, maman Francisca, tu quittes ton maman, maman Francisca. Jag säger bara, vänta lite, jag ska hämta någonting hos mamma Francisca. Et na continue alors na maman Francisca on s'aba Thomson, Och OK? jag ser mamma Francisca förbereda fisk. Ça va Thomson. Hon fixar förbereder fisk. Bonjour, maman a ça de nous. Hon kommer och hälsar på mig. Mais na outil na voiture, Men jag kommer från tu bilen. as pas parfum. Vi har parfym. Ah, to kawani. Och vi skiljer oss åt. Quand on a aux na voiture. När jag kommer in i bilen. Quand tu vas la voiture, on remarque ni. Folk i bilen kommer märka. Est-ce que on est Thomson là? Kommer jag äta den här Nana fisken? Saliam. Är det jag som har gjort det? On a eu solo. Ja, det luktar. Et là on dit na pesa ki maman Francisca mbote. Jag hälsade på mamma Francisca. Batu mingi bavina bango baby po bakanga magina bato malamu. Vissa människor, deras liv är förstörda för de var med onda människor. Basalir yo. De har förstört Okanga dig. magina bango.
För du var nära Comme dem. on entend, il faut comme sélectif. Det är därför det kommer en tid där du måste välja. Ça, c'est la voix de la sagesse. Det är visdomens röst. Ne compose pas avec n'importe qui. Förbygga inte med vem som helst. Certaines personnes, il faut les gérer à distance. Vissa människor måste du bevara i distans. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Vous êtes d'accord avec moi? Kommer ni överens med mig? Ou tout ça, c'est un problème, mais parce que se retrouve à Kabisika, problème, pas qualifié, et puis vite baby. Vissa personer, du har inte gjort några problem, men på grund av att du är nära folk som har problem så får du också problem. Troisième catégorie, Och den tredje kategorin av människorna som kommer in i ditt ditt liv liv är att om det kommer in i ditt liv är för att komma med välsignelse. Comme Jonathan Som dans la Jonathan vie de David. i Davids Comme liv. David Som dans la vie David de Jonathan. i Jonathans liv. Mais il faut savoir Men du måste veta le rôle de celui qui est à côté de toi. den rollen som han eller hon har Est-ce runt qu'il est omkring là dig. pour vous amener la bénédiction? Är han där för att föra fram Ou bien il est välsignelse? là pour vous créer des problèmes? Eller är han där för att förstöra för dig? Maintenant, ceux qui approchaient David, De som var nära David, c'était juste pour confirmer. de ville bara få fatt Alléluia. Amen. Ce qui se disait dehors. på det som sades utanför. Alléluia. Amen. Verset 10. Vers 10. Celui-là même avec qui j'étais en paix, Också min vän som jag litade på, qui avait ma confiance som jag litade et på qui mangeait mon pain, och som delade mitt bröd, lève les talons contre moi. han trampar på mig. Est-ce que vous avez compris? Förstår ni Celui-là detta? même avec qui j'étais en paix, Han som jag hade qui fred avait med, ma confiance, som jag litade qui på, mangeait mon pain. delade brödet med. Ma pire. Bäst. Même Oyo qui pire là. Även den som var min bäste vän. Oyo tu bande ko sola makambo pe na todo beta kat. Där vi delade allting med varandra. Oyo bande ko lia lipa na nga. Den vi delade bröd med. Ye wana ko de tulinga. Det är han som förstörde mig. Men je Förstörde veux dire för une mig. chose. Men låt mig säga till oss, Moninga malamu en god vän asa Yesu. är Jesus. Oya ontika yote. Som kommer aldrig överge dig. Oya ozala nayo. Som kommer vara med Moninga dig. malamu Den gode asa vännen unza batindelo. är den Gud har skickat för dig. Amoni ere koki. Jag ser vår tid är Je inne. vais continuer cet enseignement. Jag kommer Parce fortsätta den que avant här de citer, j'ai quand même lärdomen. une solution. Le combat se comporter à l'égard de tous ces gens-là, mais je vais quand même continuer. Même ceux qui sont en train de me suivre à partir de la ligne, dans ma plateforme, on va continuer cet enseignement. Jag kommer undervisa och lära hur vi ska bete oss med de som kommer runt omkring Il faut oss. respecter le temps. Vi måste Mais respektera vous devez tiden. savoir des choses. Vi måste veta en grej. Certaines situations dans la vie, Vissa situationer ce i ne sont pas livet, des situations que vous avez créées. det är inte situationer som du har skapat. Batubako oyino sans cause. Folk kan hata dig utan en Tu anledning. n'as rien fait. Du har inte gjort något ont. Mais ceux qui osent en ensemble, Men om du har Gud, bah on joyote. de kommer inte ta fatt Puis på bah on dig. commence à l'autre. Och de kommer inte göra något. Na comme on a I Yesu. Jesu namn. Que le Seigneur vous bénisse. Och Gud välsigne Inclinez dig. nos têtes dans la présence de Dieu. Vi böjer våra Inclinez huvuden nos inför têtes dans la Gud. présence de Vi Dieu. böjer våra huvuden inför Prions Gud. le Seigneur. Och be till Dis à Gud. Dieu, Seigneur, donne-moi la clarté pour que je ne m'endorme pas le sommeil de la mort. Gud, ge mig visdom så jag inte kan se döden. Ne permets jamais à mes ennemis d'accomplir leur vision dans ma vie. Låt inte mina fiender lyckas att göra det onda Au i nom mitt de liv. Jésus-Christ. I Jesu Kristi Prions namn. le Seigneur. Alléluia. Oui, On ne l'a pas oui. dans Zambie. Nzamba tika yote. Att Gud ska inte lämna. Alobaki na kotika yote na kozala na yote na suka mokili. Han sa jag ska inte överge dig, jag ska vara Le Seigneur nous dit,